brukar säga är att förlora ett barn är en sak, men att orsaka det själv är ett helt annat. När inte han finns längre, då finns det motivationen och allting är borta. Att få lite hjälp. För att orka ta sig vidare i livet. Sofias änglar, måndag klockan 8 i kanal 5.